Man får kanske någon bild i huvudet. Och den bilden får man gärna ha. Jag ska inte säga vad det handlar om. Det får ni bestämma. Okej, men det går så här då. Let me take control. I think I
this time. In this outer space, we have been drifting for a while. You and me in this, some kind of an endless exile. But I will always be the brorsas bröllop 97 eller 98. Det var jättefint, vi körde. Vad körde en Lundell-låt och den här. Ja, det var ju brorsans önskemål vi körde då. Sundström. Sundström körde vi också. Amors pilar. Amors pilar. Vad var det för Lundell vi körde då? Snart kommer änglarna att landa. Snart kommer änglarna att landa. Ja. Och sen har vi fått 4 bröllopsgig till. Alla har skilt sig, men inte Jakob, inte brorsan. Så det finns. Man kan hyra av så det kan gå bra. Det är ingen bra, inga bra odds. Nej. Men man kan ju kanske tänka att vi kan göra bröllopsgig på förmiddagen och skilsmässogig på kvällen. Eller hitta på någon sån smartlös HEDEROS HELLBERG lösning på det. Alltså. Jag kan faktiskt ha lite mer Martin. Och sen kan jag också, när han pratar, kan jag också ha med honom där. Det är så trevligt. Jag börjar höra så jäkla dåligt. Jag ska få briller också, fick jag besked om på telefonen.
De ligger färdiga för uthämtning när jag kommer hem till Oslo. Jag hör apparaten så kommer jag säga, det här blir bra. As a tear fades away and dawn dries a lover's eyes, no more tears, they're all gone. Just believe this will always be my heart in your hand. Knows that all this belongs to me. Like a child, here I stand. While your heart sings inside of me, one dream of my life, one night in eternity, the wind whispers soft to me. Smart övergång här till nästa låt. Kanske att ni märker hur det hänger ihop. Vi får se. Minns du den stunden en natt i april? När himlen stod still. Jag hade gått vilse, du hittade mig och tog min hand i din stjärnorna för. Vi irade på en blomstrande äng, luften så ren och klar. Dansade in i en brinnande skog, där blev det helt som fan. Vi tog oss igenom den. Hittade vägen
Thank you.
sea, trying not to think about myself. Tell me, what have I done wrong? Ain't nothing gonna right with me. Must be I've been smoking too long. Well, in this blues I'm singing, there's a lesson to be learned. Don't go around smoking unless you wanna get burned. So tell me, what have I done wrong? Right with me, no, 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 ain't nothing go right with me. Must be I've been smoking too long. Thank you.
Tack så hemskt mycket. Det var en lång och varm applåd. Han har springat och hämtat en bärs faktiskt. När den blev så varm i händerna, så stora applåd för Micke på ljud. Andreas på ljus. Här kommer en liten specialare för er bara ikväll. Den här har vi inte, den här har vi inte spelat sedan konserthuset 1920. Det ni hör här är en gammal italiensk stråkmaskin som jag ska bilda till. Det är också samma som med Bröderna Lejonhjärta, kan ni tänka på. Take care of me.
Nu är det ju så att det vet ni ju kanske att det är ju vecka 48. Helgen vecka 48 är det ju faktiskt nu, va? Eller hur? Och nu skulle ju egentligen Bob Hund ha spelat på Pustervik ikväll. Det gick inte riktigt den så som det skulle, för Johnny var tvungen att göra en liten operation. Jag kan meddela att Johnnys operation gick väldigt bra. Så vi tar bara vårt ansvar och tänker nu då ge oss på att spela en Bob Hund-låt för er ikväll. Ja, vi måste hålla helgen vecka 48 igång, va? Så om inte Bob Hund kan komma och leverera så får vi göra vårt bästa. Då blir det här gamla Ekomundspelet. Kommer han med och Martin är med och jag är med. Knyter också ihop bord med att snacka om åldrande den här texten. Det kan man säga att ni gör. Ni hör säkert. Varsågoda. Här kommer en Bob Hund-låt i Hederos Hellberg-kostym.
Matz Helberg, tolken. Det är ganska skummel som vi säger i Norge, och jag ser på mot hund alltså. Men vi, ja, vi hoppas det gick bra alltså. Fast det fick vara godkänt. Tror ni att vi kan spela den imorgon i Stockholm? Ja! Då gör vi det. Då kommer Conny. Ja, Conny kommer. Just ja. Nu ni! Jag ljög ju bara förut när jag sa att det var två låtar kvar. Fruktansvärt dålig lögn. Men det är liksom bara något man fick lära sig när man var liten, att när man ska spela konsert då gör man så först, och så ska man gå ut och så ska man komma in igen. Det är sen gammalt. Så fortsätter vi med den traditionen. Lite förutsägbart, men det är väl ett spel kanske. Minns någon gång det var någonstans, det var en loge, eller ja, man skulle gå ut bakom scenen, så var det en dörr som gick baklås. Det var verkligen Spinal Tap. Vi ska spela en liten fin sång om tvåsamhetens... Ursäkta, jag är lite snurig, men jag har ingen näsduk. Kärlekens, tvåsamhetens vedermödor, som är skriven av en tjej som heter Nina Nastasia. Jag tycker den är fruktansvärt klockren, den här lilla tårtbiten av låt. Så därför spelar vi den. Kort men fin.
Men nu, vårt folk, nu är det faktiskt slut. Det har varit väldigt hyggligt att få komma nästan hem igen. Det bodde ju här jag och Martin i månaden. Så tack för att ni kom ikväll och ta väl hand om varandra. Och så får vi bara hoppas att det inte blir mer av sån här pandemiskit. Så säger de att man ska ha munskydd på bussen och spårvagnen, så tycker jag man ska ha det. Alltså. Det är bäst för alla säkert. Sen ska inte jag bestämma vad ni ska göra, men jag tycker. Ja. Skitsamma, jag ska inte prata om corona, för det har vi gjort för mycket. Den här låten... kom till 2022, tror jag det var. Va? 2002. Jag börjar bli helt civil. Det är skit som ni upptänkt som julpunkt i jul. Men i alla fall, på den här turnén vi håller på med nu, jag och Martin, så är det ju så att vi har, de här dagarna så har vi med Martins son, Jon. Han kör faktiskt bil och säljer skivor. Och jag är gudfar då. Och när Martin och jag skulle vi, när vi höll på 20.00.01 och 02, så det gick liksom lite bättre än vad vi hade tänkt. Det var liksom inte meningen att det skulle bli något sånt här jippo och det här. Det var bara att vi skulle laga mat tillsammans och dricka vin, och så kunde Martin spela lite och sjunga lite och så. Ja, i alla fall, vi fick bestämma oss för att inte jag skulle liksom bli bitter och sur på min bästa vän. Så sa jag för Martin, vi kan inte fortsätta med det här nu. För Soundtrack och Lives höll ju på och skulle slå igenom hela världen samtidigt. Så, och det visste jag ju, det var lika för allt. Så det, då bestämde vi för att lägga ner det här. Men nu sitter vi här igen. Ja. Och då skriver jag den här låten. Och en liten rolig grej då med det här, eller rolig, men kanske att vi hade hängt mycket, jag och Martin, och att det var dags att gå olika vägar en stund. Så var det en morgon när Martin satt hemma med Jon och skulle käka frukost, och Joel var 1,5 år, och så var det en intervju vi har bild i tidningen, bild på mig och Martin, och Jon pekar på mig och säger mamma och pappa. Där går det här bit förvirring, total förvirring. Så nu då. Men det var då, nu är vi här igen. Nu spelar vi den här låten och tackar för oss. Ha en fin kväll. Vi kommer ut och hjälper Jonas att sälja plattor om ni vill. Ja, om ni vill. Okej. Okay. I'm a jealous guy, yes I am. Do it every night.
So I leave you now with a song. You see, I gotta move on. I don't want to fuss or fight. So may God bless you and I tonight. Goodbye.